Och då ställer jag frågan till ledamöterna, alltså ja för Alliansens budget och nej för Socialdemokraternas budget. Bengt Hilmersson. Ja. Agneta Lindberg. Ja. Anneli Hermansson. Ja. Anders Lennemo. Ja. Marianne Andersson. Ja. Peter Olofsson. Ja. Anders Lohander. Ja. Einar Ström. Ja. Kenneth Max. Ja. Åsa Olsson. Claes Hägerman, ja. Tore Norén, ja. Anna Ljungqvist, ja. Arne Olsson, ja. Kjell Korpås, ja. Agneta Jansson, ja. Leif Gunnarsson, ja. Magdalena Eriksson, ja. Sven Olof Wåhlhall, ja. Christer Forsmark, nej. Karl-Erik Johansson, nej. Kent Hult, nej. Margareta Johansson, nej. Tony Willner, nej. Thomas Högberg. Nej. Lennart Larsson. Nej. Bahira Gaforovic. Nej. Johan Larsson. Nej. Marielle Palm. Nej. Daniel Andersson. Nej. Tommy Leandersson. Nej. Helene Persgren. Nej. Ingvar Svantesson. Nej. Patrik Dahlin. Nej. Therese Lehtimäki. Nej. Bengt Wahlbring. Ja. Gunnar Göransson. Ja. Per-Arne Eriksson. Ja. Hans-Åke Max. Och själv Mattias Olsson röstar ja. Kan vi då anse att omröstningen är avslutad? Så att ja. Då ska vi räkna och se hur utfallet har blivit. Om vi ifrån presidiet påstår att det är 24 ja-röster och 16 nej-röster, vad säger våra justeringsmän då? Ni är överens med presidiet. Alltså har då fullmäktige antagit Alliansens budget som innebär en oförändrad skattesats. Det finns en resultat- och balansräkning med i den budgeten. Det finns uppställning av kommunbidrag och det finns en investeringsbudget. Och det finns verksamhetsmål för den kommande perioden. Och detta har då fullmäktige antagit. Vi tackar varandra för den här omfattande budgetdebatten, snygg och prydlig. Och vi föreslår härifrån presidiet att vi ska ta en liten bensträckare nu och tycker att vi återsamlas. Vi kan säga 7 minuter över 8 enligt den här klockan. Då gör vi så, en ackordering.